Så, hjärtligt välkomna hit. Välkomna till ett seminarium om ekologisk kompensation och vad det kan ha för betydelse för etablering av gruvföretag. Jag heter Göran Karlsson och är till vardags chef för ett industriforskningsinstitut i Luleå som heter Svea Mefos. I hela mitt liv, yrkesverksamma liv i alla fall, det var lite mer, pappa var också metallurg, så har jag sysslat med framställning av metaller. Och framförallt så har jag sysslat med framställning av stål, så det är det jag kan en del om. Jag har jobbat förutom på Svea Mefos också på ett antal positioner inom SSAB-koncernen. Så ja, jag kan lite grann om stål. I Sverige idag så förbrukar vi ungefär så där 420 kilo stål per person och år. Det är ungefär vad ett industrialiserat land förbrukar i Europa eller i Nordamerika. Tittar vi på Kina, som ju har gått igenom en fantastisk utveckling under de senaste 15 åren, så har Kina kommit upp i ungefär 350 kilo stål per person och år. Det har gått oerhört fort. Oerhört fort. Tittar vi sen på världens näst största marknad, Indien, så ligger man på ungefär 70 kilo stål per person och år. Och det visar ju de här siffrorna lite grann då, att vi behöver stål när vi bygger samhälle. Vi behöver stål när vi bygger infrastruktur. Och vi behöver stål när vi lever i samhället. Ungefär 30% av det stål som vi tillverkar i världen idag, det kommer från återvunnet stål. Stål är faktiskt ett sånt material så det kan återvinnas och göras till nytt stål hur många gånger som helst. Men det skrot som vi ändå återvinner till någonstans runt 90%, det kanske till och med drygt 90%, räcker alltså bara till en tredjedel. Vi behöver därför järnmalm. För det är den andra huvudråvaran vi har att ta till. Och då är det ju så att järnmineral, de finns där de finns i naturen. Och sen om det här ska bli en så kallad malm, för malm är ju ett ekonomiskt begrepp, så ska det vara möjligt att bryta den, det ska vara möjligt att anrika den och det ska vara möjligt att frakta järnmalmen till en kund på till rimliga kostnader. Först då är vi framme i ett läge då vi kan säga att nu har vi förutsättningar för att etablera en gruva. Men när vi ska etablera en gruva så är det ju också så att då måste vi ta mark i anspråk. Vi måste när vi har dagbrott så blir det stora hål i marken och måste vi gå under jord efter ett tag då borrar vi oss ner. Så vi måste ta mark i anspråk. Och hur kan vi göra då för att kompensera? Finns det möjligheter att göra ekologisk kompensation när vi tar mark i anspråk för att etablera gruvor? Det är det vi ska prata om här idag. Och till min hjälp, eller de som är experter på det här, så har jag Anders Enekärn och Josefin Blank från Enekärn Natur som kan allting om metoden ekologisk kompensation. Sen har jag Anders Lundqvist med från LKAB. Han har varit anställd på LKAB sedan början på 90-talet. Och har naturligtvis varit med vid flera etableringar eller nyetableringar av verksamheter. Och så Peter Westman från Världsnaturfonden. Och i den ordningen tänker jag låta dem komma upp och berätta om sina expertområden. Innan jag efter ungefär halva tiden kommer att be dem komma upp på scenen allihopa. Och vi har tid för frågor och svar. Så först ut, Anders och Josefin, välkomna. Tänkte du. Tack så mycket, Göran. Jag heter Anders Enekärn
och vid min sida finns Josefin Blank. Vi kommer från företaget Enerkär Natur med kontor i Umeå, Uppsala och Malmö. Jag kommer att prata och berätta att det går att skapa bra natur i kombination med ansvarsfulla industriprojekt. För det är ju så, precis som Göran säger, att de stora industriprojekten tar mark i anspråk. Att bygga ett samhälle med städer, infrastruktur, utvinning av olika naturresurser, det påverkar landskapet runt omkring. Vi förlorar eller tappar natur och upplevelsevärden. Vi förlorar också biologisk mångfald när natur förvandlas från det gröna till det grå. Man kan likna det vid att vi långsamt bygger upp en skuld i form av förlorat naturkapital. Men vi behöver inte förlora allt det här. Det går att göra bra natur parallellt med att vi använder marken till industriprojekt. Man kan göra aktiva val på ett sätt som vi kanske inte har gjort så mycket hittills i Sverige. Hur gör vi då för att vinna tillbaka en del av naturkapitalet? Får du byta bild? Du byter. Jag tänkte vi. Du byter bild där. Till höger. Som titeln anger för det här föredraget, så handlar det om att ha ett ansvarsfullt förhållningssätt i industriprojekten. Avancerad ekologisk ingenjörskonst. Hur den kan användas för att kompensera förlusten av biologisk mångfald. Det finns två dimensioner av skapa natur, skapa bra natur, som jag vill lyfta. Den ena handlar om att göra riktigt bra ekologiska efterbehandlingsplaner. När man väl har utvunnit sin naturresurs och är beredd att stänga det här området, den gamla gruvan, det gamla industriområdet, täkten, you name it, då kan man istället för att, som vi ofta slentrianmässigt har gjort hittills, täcka med matjord, rötslam, så något, kanske till och med främmande gräs, sprutså det här gräset, eller plantera tallar i raka rader som jag sett på en del gamla industriområden i norra Västerbotten. Och i det fallet skapa ytterligare några hektar produktionsskog. Istället för att göra det valet kan man göra en ekologiskt inriktad efterbehandlingsplan och skapa ett riktigt bra område för flora och fauna. Man måste förstås börja från början, men man kan tänka det här i efterbehandlingsskedet. Den andra delen, det är det som Göran nämner som ekologisk kompensation, som mer är ett förhållningssätt. Jag tänker nämna lite grann om den första, ekologisk efterbehandling. Och men nu ser vi på några platser i Sverige att gamla industriområden blir riktigt bra rekreations- och naturområden. Den här bilden är ifrån ett sånt område. Det är inte en gruva, det har inte varit en täkt, men det har varit Örebro stads bakkanter. Stranden mellan Örebro stad och Hjälmaren, som var ett industriområde med oljehamn, hela Örebro soptipp, ett skjutfält, you name it, logistikområde. Det var baksidan i Örebro. När jag växte upp här, då var det hit man åkte som fågelskådare för att ta sig fram i vassen för att se några ovanliga arter. Idag har man gjort om det här till ett sånt fint område så att Örebro har fått pris, bland annat på grund av det här, som Sveriges bästa friluftskommun. Man har vänt Örebro mot vattnet tack vare att man bestämde sig för att vi ska städa upp det här och göra riktigt bra natur, både för flora och fauna, men i det här fallet också väldigt mycket för människor. Andra bra exempel finns bland annat i Cementas nya efterbehandlingsplan för kalkbrottet i Skövde. Där har man inte kommit till verkstad än, men det finns en bra plan. Och istället för att göra de här kortklippta gräsytorna så efterliknar man där Natura 2000 naturtyper som finns i det omgivande landskapet i Västergötland. Det bästa som finns runt det här området ska man så småningom leverera i det gamla kalkbrottet. Just det. Vad är då ekologisk kompensation? Det är den andra dimensionen av det här med att skapa bra natur.
Vi har gjort ett förslag till en definition på det här. Jag tänker läsa upp den för er. Med ekologisk kompensation menas att den som har eller kommer att skada naturmiljöer som utgör allmänna resurser, såsom arter, naturtyper, ekosystemfunktioner och upplevelsevärden, ska gottgöra detta genom att tillföra nya värden med ambitionen att det inte ska kvarstå någon nettoförlust. Och ekologisk kompensation ska tillämpas först när all rimlig hänsyn har vidtagits. Det vill säga, kan vi undvika den här platsen? Kan vi göra skadelindrande åtgärder så att effekterna inte blir så svåra? När vi har utrett alla de möjligheterna och det kvar, vi vet att vi går in i ett område som orsakar en skada, så ska vi ta till verktyget ekologisk kompensation som en sista åtgärd. Förlåt. Jag tänkte också berätta några av de goda exemplen som finns när det gäller ekologisk kompensation. Det här är ett exempel från Umeälvens delta, där Botniabanan, som kanske en del av er känner till, när Banverket fick en svår process att få tillstånd till att bygga järnväg nära ett känsligt Natura 2000-område. Här har vi varit med och gjort om ett helt landskap med ungefär 500 hektar för naturvården. Och jag kan säga att jag tycker att det här området har blivit bättre för de våtmarksfåglar som påverkades av järnvägen, som skulle påverkas av järnvägen, men som idag har ett minst lika bra landskap att leva i under den korta tid på våren när de passerar förbi här. Det är kanske det största och hittills bästa exemplet på ekologisk kompensation, åtminstone i Sverige men kanske också i Europa. Men här var det korta leveranstider, det var våtmarksmiljöer som går att skapa. Några andra bra exempel finns i några av de tillväxtkommuner som finns i Sverige, där man har börjat jobba med krav på ekologisk kompensation i samband med tätortsutvidgning. Jag ska bara säga som slutsats, det här med ekologisk kompensation är någonting som är på väg in i Sverige. Det finns utredningar på kommissionsnivå om det här som Josefin strax ska prata om. Men min slutsats, det är att hittills är det så att det är staten och kanske i viss mån kommunerna som har jobbat med naturvård. Nu börjar det vara dags för industrier och stora företag att också börja ta ett ansvar för naturmiljöerna. Nästa steg som jag ser det är att företagen själva börjar väva in det här i sina egna förhållningssätt till hur de använder mark och vatten. Nu tänker jag lämna över till Josefin som ska säga några ord om internationella erfarenheter och utblickar kring ekologisk kompensation. Ja. Det är ju så att jordens naturresurser försvinner i en alarmerande takt. Och det är uppskattat att ungefär 100 000 hektar naturmark omvandlas årligen inom EU till hårdgjorda ytor. Och EU-kommissionen har 2011 satt upp en ny strategi för biodiversitet. Och i strategin utgår ifrån att nettoförlusten av biodiversitet ska ha avstannat väsentligt till år 2020 för att i stort sett helt ha upphört till 2050. Och som en del i det här arbetet så håller man nu på att ta fram en färdplan för hur man ska gå tillväga i det här arbetet. Och hur man ska gå tillväga för att nå no net loss av biodiversitet och ekosystem. Och ett sätt då att stoppa nettoförlusten av biodiversitet är, som Anders har berättat om, ekologisk kompensation. Och det är något som man inom EU-kommissionen tittar på i det här arbetet och i den här färdplanen som ska vara klar till 2015. Och vi på Enerkänd Natur har haft tillfälle att vara med på två av EU-kommissionens arbetsgruppsmöten i det här arbetet, i det så kallade No Net Loss-initiativet. Och jag var med på ett arbetsgruppsmöte i Bryssel nu i maj. Och det var väldigt intressant att ta del av den erfarenhet och de utvecklade system som finns i länder utanför Europa, som Australien och USA, där det finns välutvecklade system för hur man arbetar med ekologisk kompensation, eller vad man benämner som biodiversity offsets. Och
Det finns cirka 15 länder som har no-net loss integrerat i sina nationella policies. Och en bedömning gjorts på att det är ungefär 15 länder till som har som inte ställer krav på det, men som har lagstiftning som öppnar upp för att arbeta med ekologisk kompensation. Och det är också, det var väldigt tydligt att det finns många företag som har varit delaktiga i att vara med och att utveckla arbetsmetoder för att arbeta med ekologisk kompensation och riktlinjer för att visa upp best practice genom olika pilotprojekt som har utvecklats. Och ett mycket intressant initiativ är det så kallade Business and Biodiversity Offset Program. Precis, som är ett internationellt samarbete mellan företag, finansiella institutioner, myndigheter, ideella organisationer. Och man har under 10 års tid arbetat för att ta fram en internationell standard för hur man ska arbeta med ekologisk kompensation. Och 10 grundläggande principer för att säkra kvaliteten i arbetet. Och det har man gjort genom att man har haft olika pilotprojekt över hela världen. Och grunden för de här projekten är just att uppnå no-net loss. Det vill säga att man efter att man har åtagit skadelindrande åtgärder som att undvika och mildra påverkan på biologisk mångfald balanserar den kvarstående skadan med vinster genom kompensation. Och i många projekt så innebär detta en rad utmaningar. Vi hanterar komplexa system och processer, men att ha ambitionen om no-net loss är ändå en hög ambition och man sätter ribban högt. Men det finns också behov av att ha standardiserade metoder, robusta regelverk som säkrar kvaliteten i planeringen, i implementeringen och i uppföljningen av kompensationsåtgärderna. Och för att utvärdera att no-net loss uppnås. Och det finns många intressanta initiativ för de som är intresserade att läsa mer på Bibops hemsida som kan vara väldigt intressant att ta del av. Och man kan säga också att EU-kommissionen i det pågående arbetet inom no-net loss-initiativet så utgår man mycket från de arbetsmetoder som har tagits fram inom Bibop. Och i Sverige så tillsatte regeringen 2013 en ny utredning för hur vi ska arbeta med att utredningens uppdrag var att analysera och föreslå metoder för hur vi ska arbeta med att synliggöra ekosystemtjänster. Och vi vet att kompensation kommer vara en del av den här utredningen och det är därför intressant att blicka ut och se vad det finns för några erfarenheter internationellt för där man har arbetat länge med de här arbetsmetoderna. Kan lära oss av i Sverige i vårt fortsatta arbete. Tack. Tack så hemskt mycket. Om vi går från metoden då till gruvan och låter Anders berätta lite grann hur LKAB resonerar runt de här frågorna. Varsågod Anders. Tack så mycket. Jag heter Anders Lundqvist. Jag jobbar som miljöchef i LKAB. Jag har varit anställd i företaget ganska länge och jobbat åt gruvindustrin i princip hela mitt vuxna liv. Bor uppe i Kiruna, Jukkasjärvi. LKAB har ju funnits väldigt länge på plats uppe i norra Lappland. Vår verksamhet påbörjades i slutet på 1800-talet i Malmberget och har under nu 123 år funnits. Så vi pratar ganska långa tidsramar för gruvprojekt många gånger. Speciellt när vi har sådana här unika malmtillgångar som vi har i norra Lappland. Den magnetitmalm som finns här är globalt den bästa som finns i världen när det gäller energieffektivitet och koldioxidutsläpp. Och det är verkligen en värdefull resurs som vi har i Sverige och som står för ungefär 80% av
järnmalmsproduktionen inom EU. Det har trots allt funnits kriser som alla känner till, och det som har gjort att LKAB har kunnat överleva det är att vi har kunnat utnyttja de fördelar som malmen medför. Vi har kunnat ta nytta av den energieffektivitet. Vi har också nu under senare år också observerat att vår koldioxideffektivitet är fruktansvärt bra jämfört med många andra järnmalmstillgångar i världen. Det gör att vi har en konkurrenskraftig produkt för framtiden. Men mycket handlar ju om engagemang, nytänkande och ansvarstagande också för att vi ska kunna verka i den här miljön. Jag kommer att prata lite grann om den miljön och våra nya projekt framåt här och hur vi jobbar då med engineering även på ekologisidan för att kunna fortsätta att utveckla verksamheter. Som Göran var inne på här så är det ju ännu en stor ökning utav konsumtion på järn och stål, och det beror ju naturligtvis på den uppbyggnad utav infrastruktur och välstånd som sker i Kina och Indien och de här länderna. Och nu får väl vi finna oss i den rollen att vi är råvaruleverantörer. Vi ser oss inte som någon slags bananrepublik för att vi är råvaruleverantörer i det sammanhanget, utan vi levererar högt kvalificerade produkter till den här marknaden. Vår respons till det här är att vi också ökar vår produktion. Vi vill finnas kvar hos våra kunder när de expanderar. Vi vill kunna växa på de här kommande marknaderna med bra produkter, koldioxideffektiva produkter. Och LKAB har nu som mål att gå upp i produktion från ungefär 28 miljoner ton till 37 miljoner ton färdiga produkter. Och vi är inte en stor aktör på den globala marknaden, men vi är stor inom våra segment i Europa och i Mellersta Östern. Om vi då tittar på den miljö som vi är i, så har ju naturligtvis miljön präglats utav vår verksamhet. Hela industrialismen kom ju egentligen till den här landsändan i och med att vi utvecklade de här järnmalmsfyndigheterna då i slutet på 1800-talet. Och här ser vi då Kiruna industriområde idag som består dels utav gruvan. Vi har malmförädlingen här. Och sen har vi deponierna då utav Sovringsgråberg och vått anrikningsavfall. Det här är ju områden som tar, eller verksamheter som tar relativt stora områden i anspråk. Men som sagt, verksamheten har pågått i hundratals år och driver också en utveckling i området. Vi investerar just nu ungefär 6 miljarder om året i det här området. Och arbetslöshet finns knappt i den här delen av landet. Vi behöver snarare mer arbetskraft i framtiden för våra projekt. Vi agerar ju i en miljö där det finns många andra intressen också, som jag kommer att komma in på. Det är ett område som har expanderat väldigt mycket, där turismen har expanderat väldigt mycket, inte minst runt Ice Hotel och upp mot fjällen också. Vi har mer traditionella näringar också, där rennäringen har funnits långt före järnmalmsverksamheten. Och vi har områden med höga naturvärden som finns i norra Lappland. Dels för att den exploatering som har skett i ganska begränsade områden i anslutning till våra järnmalmsgruvor, där städerna och infrastrukturen har byggts. Och att det inte finns så mycket annan verksamhet, industriell verksamhet. Om man tittar på riksintressena i Kiruna kommun så har man ju insett det på nationell basis att naturligtvis det finns väldigt mycket intressen här. Inte minst naturvården har ju kunnat sätta av ganska stora områden här. Inte minst på Natura 2000-områden som täcker väl ungefär en tredjedel av Kiruna kommuns yta. Vi är ju även verksamma i Gällivare kommun som ligger söder om här, som ser ut ungefär likadant. När det gäller Kiruna kommun så sträcker den sig, den är ungefär 20 mil från väst till öst och ungefär lika långt från norr till söder. Och förstår ni att det här området här uppe är ett ganska stort sammanhängande område.
Och så tittar man på riksintressen för värdefulla mineral, så ser man ju ändå att de områden som finns i Kiruna kommun nu som exempel är trots allt relativt begränsade i det här området. Vi har då Kiruna, där de första gruvorna byggdes inom Kiruna kommun. Och vi har Leveniemi gruvberget, där gruvorna byggdes på 50-60-talet och där vi har malmförädling idag. Och sen har vi det här nya projektet då som vi pratar om, Märtainen, som ligger däremellan. Som egentligen då ligger i befintlig infrastruktur efter en del av malmbanan som går mellan Svappavaara och Kiruna. Om vi går tillbaka till den här bilden så ser vi också då att det här området som vi ska prata om nu, det ligger utanför de riksintressena som är utpekade för naturskydd. Vi angränsar mot Natura 2000 och ett av de vattendrag som projektet kommer att avvattna är också klassat som Natura 2000-område, som för övrigt hela Torneälven och Kalixälvens tillrinningssystem är. Hur ska man då kunna utveckla en verksamhet i det här området? Tidigare har ju vår verksamhet varit begränsad till de här gamla industriområdena. Har vi gjort saker så har vi ökat malmförädlingen där. Vi har ökat produktionen i gruvorna. Men nu så ser vi ju då möjligheten att öka ytterligare. Och då handlar det om att jobba i de här områdena som finns till godo. Eller som finns här. Och naturligtvis är det ju alltid lättare att komma fram där det inte finns andra riksintressen. Men LKAB bedriver prospektering i ganska stor omfattning. Och vi hoppas att kunna hitta ytterligare projekt i framtiden för att öka eller säkra vår framtida produktion. Hur kommer då ekologisk kompensation in? När vi tittar på det här projektet med Märtainen så såg vi ju när vi började med våra första naturinventeringar och började projektera den här anläggningen så såg vi att vi kommer ju att komma in och beröra områden som har höga naturvärden. Det fanns arter som finns med inom art som regleras enligt artskyddsdispensens bilaga 1 och bilaga 2 arter och sammanhängande naturområden som vi skulle behöva ta i anspråk. När vi då designade själva projektet så tittade vi väldigt mycket på hur kan vi göra för att minimera effekterna på de områdena. För det är ju inte hela området som har de värdena. Vi hade väldigt intensiva samråd med samebyarna Levas och Gabna. Där vi då också gjorde lösningar med ekodukter och med andra åtgärder flyttade på industrianläggningar och sånt så att det skulle även i framtiden kunna komma fram där på renflyttlederna som finns i området. Och som det här slutade då med en färdig design som vi då lämnade in till miljödomstolen för drygt ett år sedan och ansökte om. Så att i själva projektet så finns det en massa skyddsåtgärder som man gör då för att där man väger in luftutsläpp, där man väger in buller och där man väger in allt från dammning till buller och andra intressenters intressen. Men sen måste vi ändå ta andra områden i anspråk och då har vi sett det som en väldigt bra väg att se vilka möjligheter har vi att kompensera för de områden som vi då påverkar. Vi tycker att man ska kunna göra lösningar som ligger utanför i närområdena. Och de här lösningarna ska mycket väl kompensera de förluster som man orsakar. Och vi kan ta som ett exempel så är vi till exempel beredda naturligtvis att ta områden kanske som har lite lägre naturvärden, försöka höja naturvärdena i angränsande områden. Till exempel genom att lägga ut en del av den skog som vi avverkar på gråbergsupplaget. Det tänker vi lägga ut för att skapa substrat då för svampar och insekter att kunna öka värdena på områden bredvid. Vi tittar på de biotoper som finns i området. Kan vi skydda områden i anslutning som annars skulle ha varit utsatta för skogsbruk. Till exempel genom att
avsätta sådana områden. Och där vill vi då gå in och prata direkt med markägare som Sveaskog eller med privata markägare. Och kanske de privata markägarna som inte ofta har samma miljöhänsyn i sitt skogsbruk som Sveaskog har. Och prata med dem och säga, här har ni ett värdefullt område. Vi är beredda att gå in och köpa eller köpa den tjänsten utav er. Ni sätter av det här området i frivillig avsättning och sen har vi då en skyddad lokal i framtiden för vissa arter då, i det området. Vi jobbar med projekt Pilgrimsfalk som är aktuellt i det här området också som en del av det här. Vi ser det här ändå som en möjlighet att tillsammans med andra skyddsåtgärder som görs i en gruvindustri att hitta lösningar som gör att alla de här intressena ska kunna samsas inom ett område som till exempel Kiruna kommun är. Och ser det som en stor möjlighet. Tack. Tack så mycket Anders. Och då är scenen din Peter. Peter Westman från Världsnaturfonden. Varsågod. Ja, hej. Mitt namn är alltså Peter Westman från Världsnaturfonden och jag jobbar där som naturvårdschef. Och om vi börjar lite grann att reflektera lite grann, hur kommer liksom jorden se ut inom 20-30 år? Anders sa här att vi kommer ha 3 miljarder extra konsumenter i världen. Va? Vi kommer ha totalt ungefär 9 miljarder människor på jorden. Under bara de närmsta 20 åren så räknar man med att det kommer investeras många hundra miljarder dollar i nya infrastruktursatsningar på den globala nivån. Det kommer alltså hända en otrolig massa saker framöver. Redan idag så konsumerar vi liksom på global nivå ungefär 1,3 planeter, kanske 1,4. Om vi slår ut så att säga produktionen som jorden producerar idag och vad vi konsumerar. Konsumerar vi på svensk nivå så konsumerar vi ungefär 3 gånger vad jorden producerar. Så det här är några av de spännande utmaningar vi har framöver. Hur ska vi klara en planet om bara 30 år som klarar av 9 miljarder människor, de här jätteinvesteringarna, den enorma urbanisering som kommer att ske? Och i det perspektivet så blir helt plötsligt så att säga, de här två begreppen som vi bollar med nu rätt intressanta, alltså ekologisk ingenjörskonst och ekologisk kompensation. För även om man jobbar med naturvårdsfrågor så kommer man se att vi kommer behöva tänka nytt. Vi behöver tänka i helt andra banor om vi ska klara av att bevara den biologiska mångfalden, reducera våra ekologiska fotavtryck. Och vi har som sagt bollat med två begrepp här. Ekologisk ingenjörskonst och vad katten är det egentligen. Va? Och det här är ett begrepp som man började använda någon gång på 60-talet. Och det man menar är hur designar vi hållbara ekosystem helt enkelt. Va? Hur skapar vi ekosystem som är nyttiga för människan, för samhället men som ändå levererar på inom ramarna för den ekologi vi har. Va? Och ekologisk kompensation, det är något annat som inte är så komplicerat. Man kompenserar för att man så att säga, utnyttjar en areal och så kompenserar man den på något annat ställe. Va? Det är rätt enkelt. Va? Och om vi tittar då liksom hur man jobbar med det här på olika ställen. Man kan ju säga om man tittar på ett land som Holland där man har jobbat med ekologisk ingenjörskonst under otroligt lång tid. Va? Man har ju liksom skapat, om det är 30% av Hollands yta som annars skulle varit under vatten. Där har man jobbat med ekologisk
ingenjörskonst under väldigt lång tid. Man kan också se att de här hållbara jordbrukssystemen som vi har i Filippinerna, i stora delar av Sydostasien, det är egentligen också en form av ingenjörskonst. Så det här är ju inget nytt. Här har man skapat agroekologiska system genom antieroderationsåtgärder, genom att reglera vattenföring och sånt här. Va? Så det är inget nytt. Det är termen som är ny. Och den är ny i Sverige. Sen kan man... Jag tänkte inte fokusera så mycket på det här med ekologisk ingenjörskonst, utan mera reflektera lite grann kring då ekologisk kompensation i ett svenskt perspektiv och ett internationellt. Va? Och det vi från Världsnaturfonden säger, det är att ekologisk kompensation, det är någonting som kan fungera bra under vissa förutsättningar, och att man bör jobba enligt ett antal principer om man ska använda sig av ekologisk kompensation för att kompensera för de värden som försvinner i samband med en exploatering av något slag. Och den första principen, det är ju liksom att man helt enkelt ska försöka undvika den här skadan på naturmiljön. Alltså försök undvika det. Går inte det? Jag menar, har vi en gruva och du har en malmmoder, eller då finns den ju på ett ställe. Så ska man göra en exploatering där, då går det inte att flytta den någon annanstans. Va? Men i första hand undvik. Den andra principen är naturligtvis att minska effekterna av den här exploateringen maximalt. Och sen restaurera efteråt. Va? Att man återskapar i den mån det går. Va? Jag menar, och det finns massor med exempel på återskapande. Va? Jag menar, man gräver ut Brunkebergsåsen och så skapar man en ny Brunkebergsås genom att fylla samma hål med sopor. Va? Då har man återskapat, så att säga, landskapsbilden, men inte de ekologiska funktionerna. Va? Och sen därefter så kan man naturligtvis då jobba med biologisk kompensation eller ekologisk kompensation om man inte liksom fixar det här med dem. Men man kan på väldigt noga också, det är ju när funkar ekologisk kompensation, och då menar vi på att den fungerar inte om det är, ska vi säga, omistliga värden som går till spillo om man kör ett exploateringsföretag. Va? Till exempel, skulle någon vilja köra kalkbrott på Stora Karlsö, då är det inte så lätt att kompensera det någon annanstans. För det finns, liksom, det finns ett lilla Karlsö, men det kan du inte kompensera. Va? Så det här är en unik miljö som egentligen inte går att kompensera. Va? Så är det riktigt unika värden, då fungerar inte ekologisk kompensation. Är det mer normala värden i ett vardagslandskap, så kan det fungera riktigt bra. Sen är ytterligare en princip, det är ju att biologisk kompensation, den ska ju då, som andra typer av företag så att säga, genomföras på ett transparent, deltagande och jämbördigt sätt. Och så när man verkligen jobbar med att försöka säkra någon form av det som på FN-språk kallas för free prior informed consent från lokalbefolkningen eller ursprungsbefolkningar. Va? Man verkligen för en dialog kring detta. Det är en nyckelprincip. Va? En annan princip är naturligtvis då att man ska kompensera fullt ut för de värden som man exploaterar. Va? Eller i bästa fall att det blir en nettovinst. Alltså det ska inte vara någon nettoförlust som ni sa i början. Rio Tinto till exempel, de har i sina interna styrdokument att man inte bara ska kompensera, utan du ska ge en nettovinst av biologisk mångfald. Och
den biologiska kompensationen, den ska också naturligtvis vara under så lång tid som påverkan från det här företaget sker. Och det kan ju vara rätt lång tid. Om du nämnde här Botniabanan, förhoppningsvis varar den 100-150 år. Och då måste man ju säkra att du har möjligheter att sköta, förvalta de här kompensationsåtgärderna under den här perioden. Så då måste man säkra också finansiella mekanismer för att fixa den här förvaltningen. För förvaltning kostar ju pengar. Så det är också en viktig sak. Sen naturligtvis säkra monitoring, uppföljning, utvärdering. Och att de här åtgärderna styrs av strategiska planer av olika slag. Och sen är ju en väldigt viktig sak som Anders var inne här på. Och det är också att man har en rimlig närhetsprincip om man diskuterar ekologisk kompensation. Om LKAB vill starta en ny gruva någonstans i närheten av Kiruna, då funkar det liksom inte att avsätta 10 gånger så stor ekologisk kompensation i östra delen av Ryssland i den boreala skogen. För då förlorar man ju liksom lite grann vitsen med kompensationen. Så det måste finnas en bra närhetsprincip. Och sen om man tittar lite grann bara på de kompensationerna som har varit nu på senaste tiden, då kan man se att det finns två typer. En som är liksom regelstyrd, som Botniabanan. Ni får bygga Botniabanan under förutsättning att ni kompenserar så här och så här och så här. Styrd av kommissionens och EUs regelverk. Och sen finns det ju frivilliga. Och desto bättre de här frivilliga kompensationerna blir, speciellt nu när det här är rätt nytt, desto mindre tryck och krav kommer det antagligen bli på regelverksstyrda kompensationsåtgärder. Så här tror jag är väldigt viktigt att ni då som går före och börjar fundera på det här, att man verkligen säkrar att det här blir riktigt, riktigt bra från början. För det kommer då liksom underlätta för framtiden. Tack. Tack så mycket, Peter. Får jag be Josefin och Anders att komma upp också? Så har vi en stund för lite samtal. Om jag får börja, jag kan ta med den rollen. Så Anders, du nämnde att ni är på väg mot 37 miljoner ton. 2015 stod det på en bild och jag har hört din koncernchef prata om siffror som är betydligt högre än det också, att ni är på väg. Är det här ett verktyg som ni behöver för att kunna göra det här framöver? För att kunna växa på det sätt ni behöver göra? Ja, jag tror så länge vi kommer att växa. Vi kommer att växa utanför våra gamla industriområden. Och som jag sa så kommer vi att vara verksamma i områden som har höga naturvärden och som vi kommer att påverka med våran gruvdrift. Även om den är relativt ytbegränsad ändå, om man tar det i stora perspektivet, så finns det höga naturvärden här. Och vi ser det själv ganska naturligt då att jobba på det sättet. För att de här miljöerna är ju värdefulla för oss, både som jobbar i företaget och för de som är utanför. Och alla de andra intressen som finns. Så att jag ser det som ett behov, ett reellt behov faktiskt i framtiden. Så det är inte bara att gå djupare ner i de två gruvor ni är i Gällivare, förlåt, i Malmberget respektive Kiruna? Nej, och i Svappavaara. Ja. Utan det pågår även prospektering. Vi investerar mycket i prospektering just nu för att kunna nyttiggöra de järnmalmer som finns i malmfälten. En annan sak som intresserar mig när jag läst på om det här området. Ni har varit inne på det lite grann. Vi har gruvdriften. Vi gör det här. Men vad händer när gruvdriften är över? Vem tar hand om den här kompensationen vi har gjort på sidan om? Vem är ansvarig för det? Det kan ju ha blivit en succé därför att vi sköter om det på rätt sätt. Till exempel. Ja. Ska Anders börja? Ja, men ska jag berätta hur det gick till i Umeälvens delta? Ja.
där var det så att Banverket fick ju ta alla kostnader för den kompensationen. Inklusive markåtkomst, ställa naturen i ordning, men också avsätta ett kapital, i det fallet på 23 miljoner, i en stiftelse, i en fond, som varje år ska generera pengar till skötseln. Den fonden levererar pengar idag som räcker för skötseln och kommer räcka i 50 eller 100 år. Idag är kapitalet större än 23 miljoner. Ändå har man skött det här området i 4-5 år. Så det är ett sätt. Det är ett sätt, ja. Ja, man kan väl lägga till då att när man avslutar en gruvverksamhet så genomför man ju en efterbehandling. Och den efterbehandlingsmetoden som man väljer skulle ju i sig också kunna vara en del av kompensationen genom att man designar den på ett sådant sätt att man ökar miljövärdena eller naturvårdsvärdena i området med topografi och lite smart engineering helt enkelt i det fallet. Men naturligtvis de åtgärder man åtar sig inledningsvis, de måste ju naturligtvis på samma sätt säkerställas som den efterföljande kontrollen på en efterbehandlat område. Man är som verksamhetsutövare ansvarig för att bedriva en verksamhetskontroll långt efter det att man har avslutat verksamheten. Och det skulle kunna vara en del av den delen också, att säkerställa de här. Men sen måste man ju utifrån de juridiska förutsättningarna se till att man säkrar det långsiktigt i avsättningar eller andra saker. Hur ser du på det, Peter? Ja, nej, men jag menar, efterbehandlingen, restaureringen är ju en nödvändighet och den ska ju liksom regleras redan när tillstånden ges, och det är ju en del av sektoransvaret att verkligen säkra den återställningen efteråt. Va? Så det tycker jag är en självklarhet, så att säga, att den som har orsakat skadan också återställer i den mån det går. Josefin, i det internationella arbetet där ni deltar, finns det liknande gruvprojekt som man kan snegla på, som man kan lära sig någonting ifrån när vi gör det här i Europa, i Sverige? Ja, det är många av de projekten som utvecklas inom Bebop som är just gruvprojekt. Och det finns, bland annat finns det ett väldigt omfattande och stort gruvprojekt på Madagaskar som har varit ett av de första pilotfallen för Bebop som satt igång när initiativet startades och som har kommit långt i arbetet med att implementera och nu följa upp de olika kompensationsåtgärderna som har genomförts. Och jag skulle säga att det är ett ganska ambitiöst kompensationsprogram, så det finns definitivt mycket att lära från från det projektet, men också från andra projekt som är lite olika stadier. Har det utvecklats till någon internationell standard det här, eller är det på väg mot en internationell standard? Jag skulle säga att det är på väg mot en internationell standard i den formen att det är en tredjepartscertifiering. Men den är ju utvecklad som en internationell standard med olika styrdokument för planering och för genomförande och så. Som finns tillgänglig för publiken. Frågor? Vi ska se, här är den. Vars? Cementa här på Gotland. Jag undrar, hur skiljer det sig hur myndigheter, tillsyns- och tillståndsmyndigheter tittar på de här frågorna eller behandlar de här kompensationsåtgärderna i Europa respektive här i Sverige? Ja, det skiljer sig i vissa fall, och i vissa fall så är det lika. Och det är ju inom det Bebop-programmet så är det ju också en utmaning att se till de olika ländernas enskilda miljölagstiftning och vad liksom de åtgärderna som det ställs krav på i vårt MKB-arbete, hur det förhåller sig till olika projekt. Men det är såklart det finns nationella skillnader. Men det sker en samordning där också då? Alltså att man tänker sig en standard som ska följas av hela EU, eller? Ja, alltså det, jag vet inte om det, den standarden som finns nu är ju mycket grund för det arbete som EU-kommissionen håller på att ta fram nu.
i form av arbetsmetoder och en gemensam standard kan tänkas vara någonting som kommer i framtiden. Anders, hade en kommentar där. Man kan väl bara säga att framhålla det land som är längst fram i det här Europa, det är Tyskland. För dem är det regel i att i varje exploateringsprojekt kräva kompensationsåtgärder. Men de är också ganska generösa att byta äpplen mot päron. Om man tänker sig olika natur mot olika natur. Peter? Ja, sen kan man ju säga att åtminstone om det är ett exploateringsföretag som påverkar någon av våra Natura 2000-områden så har vi ju faktiskt en gemensam lagstiftning över hela Europa. Och det här Natura 2000-områdena omfattar ju ändå en 18% av hela EUs yta. Även om vi från svensk sida ligger lite efter där. Va? Men där finns ju faktiskt en gemensam lagstiftning med också en så att säga, krav på ekologisk kompensation. Men kommissionen tittar ju på det här nu och ser att vardagslandskapet utanför omfattas inte av den här lagstiftningen. Stämmer. Och det är där vi förlorar väldigt mycket biologisk mångfald i Europa. Så det, vi kommer att få se förändringar på det, är min spaning. Ytterligare från fråga. Det var flera händer som åkte upp. Margareta Nobel, Urbergsgruppen. Jo, jag tänker på den här ekologiska kompensationen. När ni säger avvattna ett område så låter det för mig väldigt dramatiskt. Det låter som en stor, stor förändring i den miljön som inte kan kompenseras av att man häller ner lite avverkad skog för små mikroorganismer som kan föröka sig. Jag tänker också att det behöver vara mycket mer noggrant utformad och beskrivna designer. Det räcker inte att säga att vi fixar det här. Utan allmänheten måste också få en chans att förstå vad är det som kommer att hända i det här närområdet. Och Sverige eller var som helst. Det är inte bara lokala frågor, det är nationella frågor. Vad är det vi gör oss av med för framtiden? Hur ser ni på det? Låt Anders börja. Ja, jag kan börja. Avvattning hos oss, det är en annan sak än här på Gotland kanske i viss mån, i och med att vi har ett ganska rätt hydrologiskt överskott i vår del av landet. Men ändå, en gruva avsänker ju grundvatten även hos oss till viss del. Men det jag tänkte säga det är att naturligtvis så håller vi på att jobba betydligt mer detaljerat än det jag beskriver nu. Vi jobbar, just nu har vi inventerar ute på runt omkring våra verksamheter för att hitta igen de områden som vi söker efter för att kunna se vilka möjligheter vi har till kompensation. Så det är ett arbete som pågår nu under hösten och vi kommer ju att lägga fram de förslag till kompensationsåtgärder. Det kommer bli en del av den miljöprövning som pågår just nu om Mertainen. Och vi kommer lägga fram det till hösten efter det att domen faller ju nu ganska snart. Men sen kommer ju det här som en fördröjd fråga då som avgörs senare som miljödomstolen då fattar. Och när du säger lägger fram, då menar du att då finns det tillgängligt också för allmänheten? Ja, absolut. Det är ju också under den resan. Och lämna synpunkter. Ja, det har alla möjlighet att göra i själva den delen. Men sen är vi har ju direkta samverkan med Naturskyddsföreningen, med Sveriges ornitologiska förening i regionen, i området. Och vi är beredda, vi diskutera med dem vilka områden som skulle kunna vara intressanta att jobba med direkt nu. Det pågår. Någon ytterligare som vill ge någon kommentar? Peter? Ja. Nej, men som jag sa, bland våra principer liksom att förutsättningen för att det här ska fungera det är att man har en ordentlig transparent deltagande process och det gäller ju väldigt mycket gruvnäringen och de nya etableringar av gruvor som kan komma. Att man måste verkligen investera i och satsa på att ha en riktigt bra dialog med lokala intressegrupper, lokala aktörer för att komma fram och ta hand om de problem som kan finnas. Så,
Jag pratade nu i morse med en av dina kollegor uppe från Pajala och han sa liksom utan ett hyfsat stöd eller ett bra stöd från lokalbefolkningen då kommer det inte etableras några nya gruvor i Sverige. Va? Så som jag ser det är det en absolut förutsättning att man satsar på de dialogprocesserna. Va? Ja, Sofia Botup heter jag, kommer också från Urbergsgruppen. Urbergsgruppen är alltså en förening som jobbar för minskat uttag av ändliga resurser ur jordskorpan. Så att, vi kan ju säga först och främst att det är väldigt positivt att man bjuder in till den här typen av möten. Det är inte så himla länge vi har hört de här diskussionerna. Grunden måste ju nämligen vara att alla företag, någon av er nämnde det här att det är framförallt stater och kommuner som håller på med kompensation och tittar på det här sättet. Men det borde egentligen vara en självklart för alla företag som vill ha ett existensberättigande i ett hållbart samhälle måste ju börja jobba på ett helt annat sätt med de här frågorna. Där måste man vara beredd att se, har man en x miljarder i någon slags förväntad vinst någonstans där borta så måste en betydligt, då menar jag det handlar om många, många procent som måste vara att nej, men man får nog minska vinsten för det här kommer att kosta pengar på kort sikt för att man ekologiskt ska kunna vinna någonting på lång sikt. Så att det kanske har för stor vinst egentligen i förhållande till det förödande landskap vi lämnar efter oss. Så att det här med hur man blir en del av lösningen. Företag som inte tänker långsiktigt på det här sättet, som inte tänker att man ska säkra, de har inget existensberättigande. Och det jag tänkte framförallt säga var ju det att när man tittar på de områden, och du var inne lite grann på det från Världsnaturfonden, men nummer ett är ju också att alltid ha med sig bevarande intresset. De där gångerna vi måste säga nej, det här är den sämsta platsen vi kan tänka oss, då får vi ha en plan B. Därför att vi kan komma till ingenjörskonsten och jag vet att även miljödomstolen är väldigt förtjusta i tekniska lösningar på allting. Men har man till exempel ett ekosystem som levererar gratis rent dricksvatten så kan man inte lättvindligt bryta ut det även om man har en malmfyndighet som är helt unik i det området. Vi måste helt enkelt våga säga nej också. Och när det är nej så måste det respekteras och man måste inse att det här är ett ekologiskt känsligt på något sätt. Och då hittar man andra platser. Det får inte alltid vara så att mineralintresset går före till exempel grundvattenintresset som det gör på SGU idag. Det är inte ansvarstagande. Jag kan säga bara en kommentar att den här rapporten som EU-kommissionen har tagit fram nu kring det här där nämner man ju just no-go areas, alltså områden som helt enkelt inte får exploateras för att det finns för höga värden och det går inte att leverera kompensation för den förlusten. Och sen är ju alltså undvikande är ju det första steget i det som kallas för undvikande eller skadelindrande hierarkin. Först ta reda på, går det att undvika att ha det här anspråk? Och det var ju, har ju Peter förtjänstfullt berättat om. Men, förlåt, Anders. De avväganden som Mark- och miljödomstolen gör är ju ändå det som styr om vi kan starta verksamheter i grund och botten. Så att det måste ju alla, det är ju den lagstiftning vi har oss när vi söker nya verksamheter oavsett om det är här på Gotland eller hos oss. Vi har Rutger, okej då. Men kort, den får vara kort. Kort fråga. Ja. Rutger Gyllenram, ordförande CIS-kommitté hållbart byggande. Inom standardisering i livscykelperspektiv så tillåter man ju inte offset. Så att om nu LKAB ska få en miljöbelastning här och så gör man någonting bra där så får ni ju inte tillgodoräkna er det när ni gör en miljöbedömning av produkten. Har ni funderat på det och tittar ni på det när ni jobbar med standardisering att ni ska kunna tillgodogöra er de här förbättringarna som ni gör på andra ställen? Jag tycker ju att det är synd om man har de begränsningarna i det standardiseringsarbete som ni har för att vi upplever ju det att våra kunder är ju faktiskt väldigt intresserade av de här sakerna vi gör. De är ju intresserade av att se vad vi gör för pilgrimsfalken, vad vi gör för andra arter. Och det har ett stort värde för dem. Och det är en sak som vi också tar upp och visar upp för våra kunder. Så det är lite synd att man inte har med de aspekterna. Så, då är vår tid i stort sett ute. Jag har en överraskningsfråga åt er. Som jag tänkte få ställa sig på slutet. Jag ställer den till samma fråga till er var och en. Behöver vi lagstifta om införandet av ekologisk kompensation? Ska det vara kort eller långt? Kort. Ja. Yes. Ja. Nej, jag hoppas att vi med egna initiativ kommer att kunna visa att det inte kanske är nödvändigt med lagstiftning utan att det går att komma fram på egna sätt och egna förslag, en standard som vi utvecklar tillsammans. Peter?
Ja, alltså delvis har vi redan en lagstiftning. Och jag tror man måste jobba med båda verktygen helt enkelt. Ni var ganska eniga ett tag, men nu skilde ni er åt igen. Tack så hemskt mycket för att ni kom hit och ställde upp. Tack.